som en solfjeder utav motståndsstrategier. Mm. Som det kan være for eksempel å forsøke å holde seg ren i konsentrasjonsleiren, altså forsøke å leve et verdig liv da. Alltså när människor som har suttit i koncentrationsläger berättar om de som har klarat sig, berättar om vad det var som gjorde att man klarade sig till skillnad från de som dukar under. Det finns ju ett fenomen i